En kudde. Mm-hmm. En kudde. Nu vet jag inte. En kudde. Nej, inte en kudde. Jag ska säga en kudde. Jag säger att Nora gärna vill ha en kudde. Men på vintern, då har han en julgran och så brukar han hänga luvan där. Och så i julgranen är det paket! God jul! Nu får du ett paket till. Varsågod. Varsågod. Här så står det någonting om att det står Kajsa. Från farmor och farfar. Varsågod Kajsa. Kim står det, Hanna. Ja. Önska mormor och morfar. Varsågod. Här är du som är Kim. Ja.